lyssna. 19 sekunder. Ska fan bli Europamästare. Kör vi tysk höger. Dansk vänster. Kom rätt. Om jag inte släpper den. För hela ditt jävla liv, håll han i ryggen. Så får du mellan benen. Ja. Kör vi tillbaka. Hej, hej, hej. Lyssna. Är det så att du får läget så ta det. Ja, ja. Han är dålig på kanten. Kör vi.